alla blatdjur där ute. Det här är extra materialet från Hanna Bada med en kändis. Så nu, ja, nu säger Solveig här att ja, ni kan se hela programmen om ni klickar här uppe. Ja, vi ska gå bada nu. Jag måste gå. Vi ses! Ah, nu har vi väl en njutstund här, hörni. Jag tänkte på det här, ofta när tjejer gör saker tillsammans, offentligt och så tenderar folk att jämföra dem med varann. Känner ni att folk är som med er också? Att de hela tiden ska jämföra er? Ja, alltså, för vi är två. Alltså, det förekommer, faktiskt inte så mycket. Nej, inte så mycket. Det var lite mycket i början, lite mer. Men sen så antar jag att det liksom, man märker hur bra kompisar vi är. Så liksom typ att det inte går. Men folk brukar få för sig saker. Typ såhär, ifall i en video att såhär, vi kanske inte är lika såhär... Okej, folk trodde att vi dejtade. Ja, att var folk har trott att vi är tillsammans. Aha. Och folk trodde att vi inte var kompisar. Alltså att vi bara gjorde YouTube. Bara så pratade liksom, vi inte alls. Liksom, alltså, såhär, så de får för sig saker, vilket känns såhär, jättekonstigt. Typ, såhär, svarar ni på det? Ja. Alltså, ja, det är ju såklart. Alltså, vi är bara kompisar. Alltså, det går inte. Och sen så typ, folk har ju trott att vi har bråkat i typ 3 månader och sen så blev vi sams. Ja, jag fattar inte, den här tjejen, eller det var någon som kommenterade så att det hade varit elaborate liksom historia om hur hade liksom inte, att vi hade bråkat så pratade vi inte på 3 månader. Och så alltså, det var liksom såhär. Och så verkligen så analyserade vår vänskap. Ja, och vi bara, va? Bara, alltså, va? Men hur hanterar ni sånt då? Svarar ni då? Vi eller? Svarar bara lite. Vi svarar ibland. Och sen så, när vi känner att det är liksom helt bara, okej, ni har tappat det, då skiter. Annars är det bara såhär. Men får ni några så här hatkommentarer? Alltså inte så ofta. Inte men... jämfört med andra, men det har hänt några gånger. Hur hanterar ni det då? När det väl händer? Alltså grejen, det beror verkligen på alltså, hur man mår den dagen. En gång så läste jag en jätte alltså, så här, nedsättande kommentar när jag mådde väldigt så här, dåligt själv på grund av typ, så här, andra saker. Och då känner man sig så här, liksom, på botten. För liksom, men om man är liksom så här, okej, men ja, jag bryr mig inte. Oftast så bryr jag mig inte. Då tänker man inte på det. Men ibland så när det är liksom så här, 100 positiva kommentarer så kommer det en negativ. Då tänker man ju bara på det negativa. När man kollar på era klipp och så, även de så här personliga klippen, då verkar ni väldigt glada och positiva och sådär. Men när är ni ledsna? Oj. Alltså det kommer ju väl till och från. Det finns ju perioder då man liksom kanske inte är alltså på bästa humör hela tiden. Och då beror det väl på typ så här lite mer utomstående grejer. Till exempel så här, press i skolan eller typ vänner eller familj, vad det kan vara. Men alltså vi väljer ju såklart inte att visa sånt där. Så här, det är ju ganska personligt. Då visar man ju inte det på kanalen. Men liksom, det är ju ändå så här, vi får väldigt mycket press runt omkring oss. Alltså oss som duo. Och liksom, det är mycket så här utomstående som så här, kan påverka. Ja, alltså det blir väldigt mycket om man ska göra det. Alltså, för det tar ganska långt, eller inte lång tid, men det tar ju sin tid att göra liksom. Filma, redigera och planera allting. Och så har vi... Så vi liksom både, vi går i skolan och så. Och så har vi liksom jobb utöver det. Och så vill vi hänga med kompisar. Det blir liksom lite mycket ibland. Så man får ta lite så här. Det blir lite stressigt ibland. Så vi har liksom, vi har verkligen satt upp typ så här. Alltså, vi är här för att det är kul. Och det ska fortfarande vara en kul grej. Och vi vill inte känna att det ska vara ett stressmoment. Och det har vi liksom, alltså verkligen så här diskuterat en del gånger. Och vi har ju liksom, alltså, ett management om man säger så. Och då kan man också få lite press från dem. Och då försöker vi bara vara tydliga med att liksom, okej, ni får tänka på att det här är inte vårt heltidsjobb. Det här är vår hobby som vi tycker är svinkul. Och vi vill fortsätta alltså, ha kul just nu. Och sen så... Alltså jag skulle liksom inte kalla det ett jobb. Även om andra kanske säger det. Men det är väl så här, kanske för att det är kul. Man brukar väl tänka att jobb är något jobbigt. Men ni umgås ju väldigt mycket. Så ni känner ju varann utan och innan. Misstänker jag. Vad skulle ni säga är den finaste egenskapen hos den andra? Oj, vad svårt. Jag gillar att Julie är väldigt öppen. Hon är lite så här, hon har inte, hon kan göra typ vad som helst. Alltså hon är väldigt så här,
ganska chill och bara säger, ah, men vi gör det, eller ja, ah, men vi gör det. Hon är inte så här, nej, jag vill, alltså hon är mest, hon är nog på för typ allting. Mm. Och det gillar jag. Jag gillar hur, alltså, hur bekvämt det kan vara med Maja. Alltså typ så här, vi behöver liksom inte, vi är med varandra så mycket. Mm. Och vi behöver inte, alltså vi pratar ju ändå med varandra varje dag och liksom smsar och snappar och allt så där varje dag. Men ändå så här, det finns stunder då man inte behöver tänka alls på typ så här att, alltså man måste ha en konversation eller vad det kan vara. Och vi reser väldigt mycket tillsammans och typ så här, Maja är en av de så här skönaste jag reser med. För det, så här, det kan hända typ så här, när man reser med andra och så här, väldigt mycket. Att så här, man kan bli lätt trött på varandra eller så här. Mm. Men det känner inte jag alltså, händer med Maja. Så jag tror att vi så här, bekvämligheten. Mm. Det är någon, så här, hur lätt hon är att liksom, vara med. Typ, så här, på samma sätt som hon beskriver mig. Alltså, så här, öppen och liksom, på för det mesta. Och liksom, ja. Och jag hatar cheesy saker. Ah. Kompisar. Ja, jättebra. Vad fint svar. Hoppas ni gillade det här djupdyket lika mycket som jag och Solveig. Om ni vill se hela programmen av Hanna badar med kändis, ja, då klickar ni här. Ja, Solveig tycker att ni ska göra det. Man säger aldrig emot en papegoja.